Vi har förenklat, vi har förtydligat och vi har lagt till en massa nya moment. Och det här innebär att om man blir skadad så kommer det vara många situationer då man får betydligt mer ersättning än vad man har fått förut. När en olycka sker så blir det snabbt mycket kostnader. Man tänker inte på det initialt, men det blir kostnader för rehabilitering, läkarbesök. Du kanske inte kan ta bussen eller bilen till jobbet under en period utan behöver åka taxi. Och de kostnaderna plockar på, och därför finns försäkringen där för att hjälpa dig. Den här produkten riktar sig främst till företagare, och man köper försäkringen för sina kunder, sina besökare och sina anställda.